Hej, jag heter Linnea Björndal och jag är National Director för Special Olympics Sverige. Vem jag är och vad jag brinner för? Jag är glad, det är väl det första. Jag har mycket energi, jag älskar att vara med människor. Och det som om man så här beskriver mig så är jag en person som älskar förändring och utveckling. Och det har funnits med mig sedan jag var liten. Och det brinner jag för. Jag brinner både för att själv utvecklas och växa, men även att se andra människor. Att se någon som kanske stått lite i det dolda, att våga kliva fram och se hur den personen växer. Det gör mig otroligt glad. Och det har liksom varit så sedan jag var liten. När jag var liksom 12 år, Sveriges yngsta träningsinstruktör på Friskis. Att se de här människorna som kom in, många var väldigt mycket äldre än vad jag var, men att se dem få det där leendet och sen så gå hem när de är nöjda med sig själv, det gjorde mig enormt glad. Friskis som 12-åring, så egentligen började långt tidigare. Min mamma var med och grundade Friskis Katrineholm. Så vissa kanske säger att jag inte hade något val. Men jag låg redan där när hon körde gympa i hennes mage. Och sen var jag med från att jag var jätteliten. Och då kommer jag ihåg att det var såna här gamla gympahallar och det var jättemycket folk. Och när det var en låt när man skulle springa runt, då fick jag alltid gå och sätta mig på en sån här plint i hörnet för att ingen skulle springa omkull mig. Så att det har alltid funnits med. Och sen så, jag tyckte att jag var lika stor som de andra, så jag förstod inte varför andra tyckte det var så konstigt att en 12-åring kom på den här kursen när vi var iväg på ett internat en vecka själva. För mig var det liksom självklart. Det där hade jag tänkt på sedan jag var säkert 5-6 år. Ett särskilt mål att hamna på någon speciell plats att jobba med när jag utbildar mig. Nej, när jag egentligen var liten så visste jag att jag vill göra någonting som förändrar för människor. Och först var tanken som utrikeskommentator, journalist, grävande. Men jag insåg ganska snabbt när jag började plugga att nej, det var inte riktigt det. Det var fortfarande någonting annat. Jag vill mer förbättra för människor. Jag hamnade i Sydafrika. Egentligen så är det en del av en lång plan. Jag vet inte, någon gång så läste jag någonstans att 100 mål i livet, det ska man sätta. Så jag gjorde det någon gång och skrev en lista. Och ett av de här målen, det var då att någon gång så ska jag bo i Afrika. Så det här var ett av de målen. Och det var någon gång när jag kände att nu är det dags att ta tag i det där målet. När jag var i Sydafrika så var jag en del av ett globalt praktikantprogram som finansierades av Sida. Så jag var där och sen, först hade man en liten utbildning i Sverige och sen åkte man ner på en 6 månaders praktik. Och då var jag på en hälsoklinik för unga kvinnor med HIV, eller om de till och med hade utvecklat AIDS. Så att jag samlade in en massa information som jag sen skulle sprida vidare. Min största erfarenhet från Sydafrika som jag tar med mig och försöker leva efter varje dag, det är deras ordspråk Ubuntu. Det är Xhosa, ett av deras officiella språk. Och det står för att man blir människor när man är med andra. Att vi kan inte leva om vi inte interagerar med andra människor. Det är först då vi förstår vad livet handlar om. Det är inte hur mycket pengar man har, det är inte vad man äger för saker, utan det är någonting annat som skapar den här glädjen i livet. Vägen från Sydafrika till Parasportförbundet är egentligen inte så lång om man tänker. Det handlar om att vara med och utveckla och hjälpa, förbättra. Men mitt visum höll på att ta slut. Jag förstod att jag kommer inte kunna stanna på den här fantastiska platsen. Och så en dag när jag var i en park så kom det ett mejl. Jag har följt Riksidrottsförbundets utskick om mejl på nya tjänster. Och det stod i den här att dåvarande Svenska Handikappidrottsförbundet sökte en projektledare som ville förbättra idrottsmöjligheterna för barn och unga med intellektuell funktionsnedsättning. Jag har ofta funderat på varför, eller vad det var i den där annonsen, för att jag kunde ju ingenting om de här frågorna. Projektledning och att driva saker framåt, det vet jag. Tar jag mig an någonting så kan jag se till att det händer. Men det var nog den där känslan av att det är en liten utmaning, det är något nytt, men här kommer jag verkligen kunna vara med och påverka. Så sök då, nu är jag här. Det framtida samarbetet med Special Olympics Sverige och Sigma, det ser jag som jätteviktigt för den fortsatta utvecklingen. Från Special Olympics Sveriges sida så har Sigma varit med och lyft organisationen från start. De var med och såg möjligheten i vad idrott kan göra för personer med intellektuell funktionsnedsättning. Och vill verkligen vara med på hela resan. Det handlar inte bara om att man ska lägga upp en post i sociala medier, utan det handlar verkligen om att se hur vi tillsammans kan
förbättra livet för personer med intellektuell funktionsnedsättning och samhället i stort. Så att jag tror att genom att ha Sigmas näringslivsperspektiv hos Special Olympics, och där vi då kan ha med perspektivet gällande bemötande och inkluderingstankar, tror jag vi kan få båda organisationer att växa. Framtiden för mig själv och arbetet hos Special Olympics Sverige, så det jag är säker på, det är att jag kommer alltid brinna för de här frågorna. Jag kommer alltid brinna för den här organisationen och vilja vara delaktig på något sätt. Sen vad den rollen är och hur, det vill jag inte säga. Det jag vet är att det ska vara en roll där jag kan växa och där jag genom att jag växer också kan få hjälpa till och få organisationen att växa. För jag tror verkligen på de här frågorna. Sen vart det landar i, det får vi nog se i framtiden. Jag har en händelse eller en sak som jag tänker på om jag ska förklara vikten av Special Olympics för personer med intellektuell funktionsnedsättning och kraften vad idrott, så här små medel, verkligen kan påverka en individ och samhället i stort. Det här är 2017 och vi har en tjej uppifrån Jämtland Härjedalen som heter Lovisa. Vi hade uttagning inför vårt Sverigelag som skulle åka iväg då till Österrike och tävla på Special Olympics World Winter Games. Och då var det en tjej, vi var på vårt läger, vår pre-camp innan, som hade blivit uttagen. Jag hade inte träffat henne så mycket innan, men märkte att hon var ganska blyg och tillbakadragen. Och jag fick inte höra så mycket mer om hennes resa då, utan det var egentligen på plats i Österrike när jag träffade hennes föräldrar. Och då är det så att Lovisa innan hon hittade idrotten har bott på en LSS-bostad och varit väldigt instängd. Haft problem med aggressioner och haft väldigt mycket tunga mediciner. Sen en dag så började det en person att jobba som sa nu kör vi längdskidor. En som var aktiv i föreningslivet. Hon såg att Lovisa hade fysik men också hon hade någonting i sig som skulle kunna komma ut på idrottsarenan. Och mycket riktigt, hon lyckades liksom hitta sin känsla i längdskidåkning och blev sedan uttagen till Sverigelaget, var tveksam om hon skulle åka men gjorde det. Och under de här veckorna när vi var där så såg man hur den här tjejen bara växte och kom fram och det blev leenden och hon klev fram och pratade med människor. Sen stod hon högst upp på pallen, men det var ju inte det som hennes föräldrar grät av, utan det var Lovisa idag liksom är en ambassadör uppe där hon bor och hon har mycket mindre mediciner, hon har ett socialt liv, så de ser ju att de har fått en dotter som liksom har ett helt annat socialt liv och det är ju en helt annan livssituation. Det var liksom en dag när jag bestämde mig för att nu ska jag se till att fler får göra sån resa som Lovisa gjorde. Varsågod. Då var vi klara. Tack!